Välkomna till kvällens sändning. Som vanligt har vi 2 inslag. Först kommer det från revyn och sen från 1 maj-firandet. Vi börjar med årets nyårsrevy med namnet Revolution. Och där revygänget skildrar Halpahallis upphörande och hur det gick till på slutet. Stan kan man handel
Breder Madelova för dig i TV. Och då man inte i byn far, för att kanske han vill nå, då kommer man oftast omhänt hem tillbaks. Lokalt kan inte man stöd. Dag och kväll där det finns ju inte något kvar. Duraffären stänger och halpa håll i far. En blå butik blåste in innan en markette var. HBO är nöjda då det in pengar tar. Men i stan kan man handla inna skillna Holland ge. Det där Madelova för inte i TV. Då man inte i byn far, för att kanske han vill nå, då kommer man oftast omhänt hem tillbaks. Lokalt går itti, lokalt går itti stöd. När lokalt går itti stöd. För om vi till stan kan och handla garn, eller la krimskrams och tvåla barn, inte ju är konstigt att allt kommer till ständig slut. Och då står vi här och är sur för hej är sant. Om inte kan handla på egen mark, utan pengar blir stark. Citymarket, byggmarkstower. Och vi skylla själv om servicen bör de själv. För om inte gat i hand vill lokalt, då var utbud i stad. Men i stan kan man handla innan skillna Holland ge. Breder Madelova för inte i TV. Och då man inte i byn far, för att kanske han vill nå, då kommer man oftast omhänt hem tillbaks. Lokalt går it till stöd. Och nu till första majfirandet i Tegengrenskolan. Konferencier var Maria-Lena Södergård och tal hölls av kommunalfullmäktigeordförande Rainer Bystedt. Och resultatet av temperaturgissningstävlingen kungjordes och utdelningen av priser. Vi inleder vår fest med de obligatoriska sångerna. Och det är Längtan till landet, Vintern rasat. Den finns på första sidan i pärmbladet.
Jaha, så hade vi ordning på musiken. Det är väldigt bra att komma till Vör som Kokkolabo och sen möta trevliga, trygga människor som man träffar genom åren. Efter mina ganska många år i Vör så har jag träffat Rainer Bystedt ganska många gånger i olika sammanhang. Och nu ska han hålla kommunens första majtal. Varsågod. Tack. Och du får den helst. Det är inte så det hemskt långt som det ser ut för det är stora bokstäver. Jag tackar för det här. Bästa publik eller kära vänner brukar en politikerkollega ofta starta sina tal med. Numera bortgången tyvärr. Detta gjorde han när han med eftertryck ville uppmärksamma samlingen för ett viktigt budskap. Så ville även jag uppmärksamma er vad som komma skall. Våren i sig här idag är ett viktigt budskap och en nog så efterlängtat sådant. Jag vet inte om jag har blivit gammal eller om denna vinter varit speciellt lång och snörik. Kanske mycket på grund av den ytterst dåliga fjolårssommaren som spädde på känslan av lång kyla. En stor del av er anser nog det jag först nämnde, ålderns, som är orsaken. Nåja, våren för med sig mycket styrka i ljusare dagar, värme, blomrabatter, grödor som fås till jorden, livet får en boost. Nu tror ni kanske att jag på äldre dagar blivit synsk och gett mig in på att bli väderspåman. Men så gammal hade jag mig inte, men faktum är att man för varje år mer uppskattar våren och de ljusa kvällarna. Det politiska livet ligger nog mig ännu nära hjärtat och där ser vi inte ännu någon boosteffekt. Utan vi står inför samma trevande frågeställningar som för ett år sedan. Ingen vet hur social- och hälsovården kommer att se ut. I skrivande stund har vi ännu ingen lagstiftning som styrker detta. Och temperaturen i regeringspartierna är ömsom heta och ömsom svala. Barometrarna pendlar som i vindflöjor i vinden beroende på vad som visas i de senaste opinionsmätningarna och avhopp och påhopp avlöser varandra. Vår verksamhet i kommunen präglas även av denna osäkerhet. Våra verksamhetskostnader liksom personal minskar med 50% om det genomförs och det gör även våra inkomster i motsvarande grad. Vad lämnar kvar i kommunens förvaltning? Jo, bildningssidan med tillhörande skolhälsovård, tekniska sektorn, byggnadstillsynen. Resonemanget från statligt håll är att staten bryter av och tar bort den dyra kostnadskrävande sektorn, social- och hälsovården från kommunerna och övertar finansieringsansvaret för den i sin helhet. Kvar i kommunerna lämnar endast de roliga och enkla sektorerna. Enklare på det viset att kostnaden är enklare att förutspå än den vanskliga social- och hälsovården. Då staten övertar social- och hälsovården från kommunerna så kommer det att bli en mycket hård styrning av den ekonomiska sidan för landskapet. Utgående från 2019 års kostnader så startar det nya landskapet sin verksamhet och tillväxten är helt i händerna på statsmakten. Men det folkvalda i landskapet är det som kommer att få stå till svars för olika eventuella tillkortakommande. Tycker ni att det låter lockande? Jag hör till det som gillar utmaningar och jag har också redan lovat ställa upp i ett kommande landskapsval. Kanske under devisen vanska kräkor var och mitt i grytor. Ett praktexempel på det här blir vägfrågorna. Landskapsfullmäktige och landskapet ska efter reformen ansvara även för dessa. Men de kommer att få finansieringen för sin verksamhet direkt från kommunikationsministeriets budgetmoment
och därför kommer inte de folkvalda att kunna påverka vägarnas skick desto mera. Men ansvaret får det. Har vi inte en verklig styrning? Den frågan är inte obefogad. Trots att landskapet kommer att bli liksom en delområdesnämnd för de olika statliga ministerierna, så anser jag att det är mycket viktigt att vi landsbygdskommuner får in våra förtroendevalda i landskapsfullmäktige så att vi kan vara med och påverka den viktiga servicen för Österbotten även framöver. Tillsammans med kommundirektören har vi bjudit in landsbygdskommunerna till Wörå för en första diskussion kring olika gemensamma intresseområden. Från Korsnäs i söder till Nykarleby i norr, även Lajela kommun var inbjuden. Varav det nya landskapet var ett av flera ärenden av regional betydelse. Jag anser att det kommer att bli allt viktigare om reformen framskrider att vi skapar en allians kring de frågor som är viktiga för landsbygden, så att vi har en chans att få våra åsikter hörda gentemot de mer urbana intressen som verkar styra allt mer av samhällsbyggandet i vårt land idag. Mandatet i sig kommer att vara mycket utmanande oavsett om man kommer från en urban miljö eller från vår horisont typisk landsortskommun. Med tanke på de provberäkningar som gjorts på basen av vad vi kommer att få för vår verksamhet i euro räknat, så fattas 46 euro per varje levande person i det österbottniska landskapet. Det är en hel del som vi ska ta till för att uppnå det uppställda mål i inbesparing för att vi ska klara ekonomin. Redan idag funderar landskapsdirektör Suomela vad han ska göra med alla onödiga utrymmen som inte det nya landskapet har användning för. Var tror ni de onödiga utrymmena kommer att finnas? Något geni behöver man inte vara för att förstå att i tätorterna finns dessa onödiga utrymmen inte. Ser vi någon möjlighet eller någonting positivt med reformen? Då det gäller vår egen verksamhet i vår hembygd finns alla möjligheter att driva en verksamhet som är attraherande för boende i vår kommun, fina bostadsområden, bra dagvård, en trygg skolmiljö. Verksamheten blir enklare att hantera utgående från att den volatila social- och hälsovården inte längre är med som oftast har varit svår att budgetera. Vi blir mindre beroende av statsandelarna och på det sättet blir kommunerna på sätt och vis mer självständiga i och med reformen. Vi har möjligheter att styra vår ekonomi långt utgående från de premisser vår egen kommunala skattebas och mindre utsatt för olika inbesparingskampanjer som regeringen får för sig att bedriva gentemot den kommunala sektorn. Jag tror att vi mer kommer att se flexibilitet i de kommunala skatteprocenterna i så fall. Man kan höja tillfälligt när stora satsningar ska göras, men lika snabbt kan man också sänka skatten de år som är helt normala. För Wörå kommuns del så visar de preliminära beräkningarna att vi har en positiv boost av reformen. Då tänker jag positivt för den del av verksamheten som lämnar kvar i den kommunala regin. De flesta österbottniska kommunerna ser ut att få en ekonomisk fördel. Medan landskapet Österbotten hör till det landskap som kommer att få ett litet underskott i sin start. Det beror helt enkelt på att kommunerna i Österbotten valt att aktivt satsa på social- och hälsovårdsfrågorna för sin befolkning under en rad av de senaste år. Mer än medeltalet i landet, och när denna bit tas bort i form av medeltalsberäkningar så blir avdraget mindre för de österbottniska kommunerna. Men för landskapet blir resonemanget helt det omvända, eftersom landskapet får sin finansiering på basen av olika medeltalsberäkningar, så kommer vi att ha ett litet underskott att jobba med för att få bort det här. Som jag just nämnde, 46 euro per person utgör detta de facto.
Till slut vill jag också berätta lite om hur kommunens fögderi mår för tillfället. Vi har utlyst 2018 till personalens år. Det vittnar inget om något speciellt, men vi ser igenom hur vi gör vårt arbete, analyserar arbetet för ett större välmående eftersom våra sjukskrivningar ökar. Det visade vårt senaste godkända personalbokslut. Vi har gjort en personalenkät som ska brytas ner sektorvis för att reda ut saker som vi kan förbättra tillsammans. Vi kan inte inom det kommunala erbjuda höga löner, men vi kan höja motivationen och arbetsglädjen bland personalen. Vi har nu också fått ganska klart för oss var problemen finns. Däremot krävs ännu lite mer funderingar innan vi vet konkret hur det kan tacklas. Vi har gått inför i vår kommun nämligen att fatta beslut på mer faktagrund, inte bara på ett tyckande. Det vill jag inte påstå att det saknats tidigare heller, men vi lever i en värld där information sprids i sociala medier på ett helt annat vis än tidigare. Där halvsanningar blir sanning. Så har vi även gjort när vi undersökt våra fastigheter kring inomhusluftproblemen. Problemen har undersökts av en legitimiserad firma, enda firma i svenska Österbotten som erkänns av offentliga byggnader av det slag vi undersökt. Då förstår ni också att kartläggningen är omfattande och inte därav billig. Vi är tvungna för att få en trovärdig rapport som går att använda som underlag för det fortsatta saneringsarbetet. En frisk arbetsmiljö är en frisk arbetstagare, är grunden till ett bra arbetsklimat. Det är det vi eftersträvar. Det politiska arbetet fungerar bra. Vi har en betydligt bättre klimat denna period. Vi har snart avverkat första året i synnerligen bra anda. Visst har vi olika åsikter, men löser dem genom kompromisser. Grunden för beslutsfattande blir enklare ju mer fakta man har, och så är det ju nog lite för oss alla till mans. Värdegrunden är i en mindre kommun närheten till invånare och dess möjlighet att påverka utvecklingen. Samhörigheten ska förena alla och envar att jobba för vår kära hembygd. Med dessa ord vill jag tacka arrangörerna för att jag fick komma hit och dela lite tankar med er. Och jag vill också önska er alla en riktigt fin vår och sommar. Värme och sol, det behövs för att hålla humöret uppe. Tack. Det verkar nog ganska tungt att vara beslutsfattare dessa dagar. Verkligen. De flesta av våra sånger så är skrivna på 1800-talet när det var tunga tider. Ni vet att Finland blev del av Ryssland via ett ganska besvärligt krig som Oravais var huvudort för. Men samtidigt växte studentrörelsen fram, våra mössor. Kvinnor fick gå i gymnasium och få studentmössan. Och jag räknar 3 damer med studentmössan. 4 damer, inklusive mig själv, som har fått högskoleexamen. Tack vare kampen som fördes på 1800-talet. Studenter tycker om att sjunga lite sådär tvetydiga sånger. Och den sång som brukar vara obligatorisk är egentligen rikssvensk. Därför så hittar vi inte alla orden alltid, Peter och jag, när vi söker det för våra framträdanden. Peter är min dirigent i kören Maximus. Maximus bestämde att nu satsar vi den här våren på vårt eget projekt och deltar inte i någon så här andra. Men Peter och jag måste nu komma för vi bor så nära här. Annars skäms vi ju. Vårvindar friska.
1800-talet var också den tid när den finlandssvenska och finska kulturen byggdes upp. Gemensamt för både de finskspråkiga och de svenskspråkiga så är ju Runeberg, Topelius och kanske också lite Snellman, fast han blev nog väldigt finsk. Runeberg, han skrev många fina dikter som sen har använts i senare tid också. Och den dikt som jag tänkte att vi ännu skulle sjunga tillsammans innan Peter får ta över, så är 8 verser vid en källa. Och nu kanske ni tycker att det här är lite dumt och gammaldags, men egentligen så levde Runeberg i lite samma tider som vi lever nu. Det var kamp om det finlandssvenska, det var kamp om Finlands självständighet, det var många nya förändringar som skedde i Finland. Och de här dikterna, så de skulle ha blivit förbjudna om de skulle ha varit skrivna som faktatext. Så därför gjorde våra poeter på 1800-talet så att de talade om moln och källor och naturfenomen, fast de egentligen menar Ryssland ska inte bestämma i Finland. Och inte ska Sverige heller. Eller? Vid en källa, orkar ni 8 verser?
Och sen är det Peter. Vi håller på tills Lions har räknat de där lotterna. Och sen behöver ni ju veta om att ännu har man möjlighet att köpa Folkhälsans majblommor. Det är Sahra Golamtsada som har kvar lite blommor precis som i fjol. Och hon står där ute i korridoren ifall ni nu inte har köpt majblommor ännu. För simundervisningen, som är en väldigt viktig del av Folkhälsans verksamhet. Jag tror du 2 sånger. Ungefär. Om vi har hållit oss i det äldre sången så ska det här är de nyare sången. Jag har tonsatt texter av Inga-Britt Forsberg-Leppen. Jag ska sjunga ett par av dem. Gillar man dem så finns de på en skiva som jag kan sälja till 1 maj-pris. En skimrande sten i näven, en blomma som nyss slagit ut, en trollsländas flykt över vatten, en dagdroppes korta minut. Min färd är så fylld av under, en spännande stig är mitt liv. En ängel går vid min sida och regnbågen välver sig. Min färd är så fylld av under, en spännande stig är mitt liv. En ängel går vid min sida och regnbågen välver sig. En ängel går vid min sida, hon sover på natten bredvid, och allting annat försvinner. Hon stannar hos mig till slut. Tack så mycket. Skyddsänglar är bra att ha. Kan du lyssna mitt barn? Kan du sluta din lek? Kan du sätta dig ner här bredvid? Kan du stilla dig nu? Vill du sitta med mig? Kan du lyssna på livet en stund? Jag ser det virvla iväg över ängar och berg. Jag kan höra dig jubla högt. Tack för en stund som vi haft, den ska alltid bestå. Fastän åren kommer och går. Hör du vindarnas brus? Hör du fjärilars flykt? Hör du blommorna knoppas och dö? Hör du sursornas spel? Hör du regndroppar sus? Hör du stunden vi har just vid
ser det virvla iväg över ängar och berg. Jag kan höra dig jubla högt. Tack för en stund som vi haft, den ska alltid bestå. Fastän åren kommer och går. Kan du stilla dig barn? Kan du lyssna med mig på stunden vi har just vi två? Morrar det i knutarna? Finns det några Lionsbröder på plats? Och temperaturen är avläst. Resultatet väntar vi med spänning. Jaha, bästa Mörebo, en trevlig 1 maj på er alla. Lions temperaturgissningen så är klar. Och vi ska meddela några viktiga saker först att börja med. Och vi har sålt 1088 lotter. Och nettot från det här gissningspengarna så det går till ungdomsarbete i Vörå. Och den rätta temperaturen så blev 6,35 grader. Och vinnaren, vi har en vinnare som gissar exakt rätt temperatur och det är Carita Kjellbacka. Och sedan har vi då som är närmaste på den första sidovinsten så är 6,34. Vi lottar Nej, sidovinsterna. Jo, men den är ju klar. Okej, det stämmer ju. Vi har en på 6,34 och så har vi 5 stycken på 6,36. Så då blir vi tvungna att lotta det här. Eftersom den är lika nära på båda sidor om 6,35. Så, Tor får köta lottra. Jag är glad 1 maj på er från min sida också. Det här lottningen går till så att vi har skrivit namn på lapparna här och de dras i den här ordningen som vinsterna är på lottsedeln. Så första, om vi säger tröstepris, så är ett 60 euros klippkort till Norrvalla. Och jag tror kommundirektören får börja med att dra. Nej, i Korsnäs förstås. Dan Friman. De där namnen som är med i lottdragningen så var då Eva Edén hade 6,34. På 6,36 så var
Dan Friman. Dessutom Harry Södergård, Oskar Nordberg, Maria Dalkar och Jan Asplund. Så nästa vinst som dras så är till Veikon Kone, 50 euros presentkort. Här står det Jan Asplund. Och nästa är ett presentkort till K-lantbrukscentralen på 50 euro. Du var så bra att dra. Vinnare där är Oskar Nordberg. Jag vet inte om det är någon Örbo eller. Låter inte så riktigt på efternamnet, men i alla fall. Nästa så är ett presentkort till Wör-maskin och traktor. Här står det Maria Dalkar. Sedan har vi till Gym 365, 50 euros presentkort. Bara 2 kvar. Jag vet inte om man är här, men den som får börja gymma så är Harry Södergård. Nu har jag bara en lapp kvar i mössan och vi har bara en vinst kvar. Det är ett presentkort till Äckare på en 15 personers gräddtårta eller chinoski-tårta. Och på den här lappen står det Eva Edén. Jag vet inte om Nils vill säga någonting till slut. Det är bra så här. Det som har fått de här sidovinsterna, så vi kontaktar ju alla per telefon och de får då, och vi meddelar också det här som har gett presentkorten, vem som har vunnit, så de får avhämta sina priser därifrån. Och det som första prisvinnaren så kontaktar vi också per telefon och vi överlåter cykeln då så fort det är passligt. Vi kommer också att meddela om de här priserna och vinnarna i nästa kommunblad. Så var det bra. Tack ska ni ha alla som har gissat och varit med i lotteriet. Lotterier. De har haft stor betydelse i Finlands historia. Efter fortsättningskriget så grundades en organisation som sen skötte om lotto, veikkaus, alla möjliga sådana gissningstävlingar. Och sen beviljade de stöd för alla möjliga sociala och hälsovårdsåtgärder. Och nu förstår jag att det pågår en medborgarinsamling för att få en PET-röntgen till Vasa centralsjukhus som är en viktig del av den där fullständiga servicen. Jag jobbar i psykosociala förbundet, jag har blivit invald i styrelsen och vår verksamhet grundar sig på den moderna versionen av veikkaus, nämligen STEA. Det är i princip samma medel, man ska göra väldigt noggranna ansökningar och det pågår en väldigt noggrann utvärdering av verksamheten. Jag tycker det är viktigt med de här pengarna och vi kanske inte kan riktigt lita på att det allmänna kommer att ha pengar för det som vi vill ha. Därför behöver vi jobba gratis. Därför behöver vi delta i all världens lotterier. För att de pengar som samlas in via de här medlen och via våra arbetsinsatser
så leder någonstans. De gör kanske världen lite bättre. Man ska arbeta i lag. Eller hur? Den sista sången är någonting som jag skrev när jag var 17 år. Jag var ganska ledsen. Mina syskon rådde om i mitt rum. Ni vet sådana problem man har när man är 17 år. Och jag tänkte med glädje på när jag blir student och får resa ut i världen. Då skrev jag melodin till en dikt som Viola Renvall har skrivit. Ingen ackompanjemang behövs. Från vidden blåser vinden, stå upp begynn på nytt. Ur långa mörka timmar har morgonljuset grytt. Nu stiger dagens båge mot rymders vindelblå. Vid solens gryningsportar rent vagen får du stå. Det finns en sällsam glädje, en heligande slag. Dig unnar att begynna din gärning varje dag. Det missmod som dig följde har natten plånat ut. Idag är du ej mera densamma som förut. Kring alla nötta tingen skall ljusets ring du se. Då fattar du att lyckan är bara det att ge. Så får du tro på detta gränslösa bud till dig. Din enkla vardagsgärning har evighet i sig. Och nu blir det bullar och godänna. Varsågoda. Tack för att ni tittade. Repris blir det nästa veckas onsdag klockan 17.